Hej på er och välkomna till en ny vlogg på vår kanal. Vi tänker att vi vloggar idag. Det är en helt vanlig tisdag. Och det har hunnit bli lunchtid och vi har dukat fram varsin lunchtallrik här. Vi har lagat, igår faktiskt redan, alltså små pizzor kan man väl ändå kalla det. Det är liksom gjort på sån här smördegsplattor. Och så har vi lagt på sån här vitlöksfärskost, salladsost och strimlad skinka och också rivenost. Så väldigt mycket ost på de här. Ja. De är riktigt goda faktiskt. Ja, det är lite som en pizza men på smördegsbotten, så lite annorlunda. Det är som sagt en helt vanlig tisdag och jag har spenderat förmiddagen med att sitta och jobba lite på datorn, gjort klart några kundprojekt och fått iväg det, men annars tänker jag att vi ska ta en ganska chill dag idag. Ja, alltså vi tänkte nästan ta en semesterdag kan man väl ändå kalla det lite. Vi har tänkt åka på lite utflykter och också via stugan och plocka jordgubbar. Så vi tänkte väl att ni får hänga med på den här dagen hos oss. Jag tänkte ta och visa er en lite häftig grej som vi tagit in i vårt hem. Jag ska svänga om er här. Den här, troligen är det en brudkista. Alltså jag tycker att den här är så fin och så intressant med gamla saker. 1948 står det på den. Och den har tillhört Jonas farmor faktiskt. Hennes namn står också här på insidan. Alltså jättefint. Verkligen. Och vi har lite gamla foton och fotoalbum här. Bland annat. Så jag tycker den här är jättefin. Kolla på de här fina blommorna och detaljerna. Ja, jag tycker det är jättevackert. Alltså jag tycker att det är så kul att man kan bevara såna här fina gamla prylar och ta den på vara och liksom använda den. Tycker det är väldigt charmigt att ha i sitt hem. På tal om gamla saker så köpte jag nyligen det här vackra fatet på Vinted. Och det här borde ha producerats någon gång mellan 1890-talet till början på 1900-talet. Så jag tycker det är väldigt intressant. Det är ett rörstrandfat. Jag tycker detaljerna på det här är så fint. Nu har vi satt oss i bilen och ska starta mot ett ställe som heter Klemetsgårdarna. Det är sån här fina gamla byggnader eller hus. Och det finns liksom sån här museal verksamhet. Det fungerar lite som ett museum. Och det finns också ett café där. Så vi tänkte åka dit och fika och kolla in de här gamla byggnaderna. Vi är framme vid Klemetsgårdarna och har precis fikat lite. Klemetsgårdarna är ganska intressant namn också. Jag tror att platsen har tillhört släkten Klemets sedan långa tider tillbaka och det är därför som platsen har fått det namnet. Eller hållit kvar namnet ännu idag. Idag används ju platsen för lite så här musealverksamhet och olika typer av småmuseer som man kan gå runt och titta i de här ladorna, uthusen och husen. Jag tror att något av husen i alla fall hit flyttat för att man ska få gå in och titta i hur det såg ut.
Ja, i gamla tider. de brukar också ordna lite såna här specialutställningar eller tillfälliga utställningar som kan variera lite från år till år också. Så det är ju väldigt intressant. Så jag tänker att vi ska ströva omkring här en liten stund och åka vidare sen. Vi har åkt till stugan en sväng och ska plocka lite jordgubbar ur landet och vattna lite, för det är väldigt torrt nu. Det har varit väldigt varmt i flera dagar, så vi tänkte att vi åker hit en sväng och fixar lite sånt. Här har vi lite röda vinbär som börjar vara mogna, så vi borde även plocka dem någon dag. Vi har börjat få körsbär här också, men de flesta bären så sitter väldigt högt uppe i trädet. Så där, vi har spenderat en god stund vid sommarstugan och nu glider vi iväg härifrån. Det finns ett matställe inte långt härifrån som vi faktiskt aldrig har besökt tidigare. Golkas herrgård, som finns längs älven här nära stugan, så vi tänker att det blir premiär för oss att besöka det matstället och se vad vi tycker. Så vi tänker att ni får följa med och se. Alltså jag tycker att det har varit en så härlig dag hittills och vädret är så underbart. Det har ju lovats regn i flera dagar nu framöver, så det här känns som en perfekt dag att liksom slappna av och äta lite gott och vara på lite utflykt helt enkelt innan den här regnperioden kommer. Ja, vi får se vad det blir av vädret. Det har utlovats lite sämre väder längre fram, så vi tänkte att vi kör en sån här chill dag när vi får njuta lite av omgivningen och sommaren.
har vi kommit hem tillbaks igen och jag har precis varit ute på en liten promenad med hundarna. Klockan närmar sig 21 här hos oss, men det är otroligt lugnt och skönt i vinden, så vi sitter utanför den här gamla snickeribyggnaden hemma hos oss och njuter av kvällen. Ja, alltså vilken fantastisk dag och kväll. Och som du säger, helt vindstilla nu, så det är riktigt härligt här. Det var otroligt god mat vid Golkas herrgård. Ja, verkligen. Alltså det var jättegott och så fint ställe nere vid älven också. När man liksom kunde se vattnet och allting. Det var faktiskt jättefint där. Det där är ju ett stenkast från vår egen sommarstuga, så ja, otroligt märkligt att vi inte har besökt platsen tidigare. Ja, men det blir väl nog fler besök dit tror jag. Det var faktiskt ett riktigt fint ställe. Jag tänker också att vi, medan vi har er på tråden så här, att vi lite kan göra eller baka in ett litet eftersnack kring vår senaste spökjakt som vi gjorde vid Koskö samlingshus. Som inte har sett det avsnittet, så kan jag varmt rekommendera att du scrollar tillbaka på kanalen och tittar vår senaste video därifrån. Ja, precis. Vi hade ju först tänkt att vi spelar in ett skilt eftersnack. Men så tänkte vi att det ändå passar bra att ta det så här i slutet på den här vloggen. Och så kör vi lite kortare format och berätta lite om några uppdateringar som vi fått om den här platsen. Ja, för det har ju kommit in faktiskt lite mer information om platsen och händelserna man har vittnat om där efter att vi släppte avsnittet. Jag ska inte spoila allt för mycket för er som inte redan har sett det, men det vad man vittnar om på den där platsen är att man har hört steg, man har hört eller upplevt det som att någon kommer in, man har hört det ganska tydligt, en dörr går upp och fast och lite sånt. Det där var ju någonting som du också fick uppleva lite sådär off cam innan vi började inspelningen. Alltså det var otroligt intressant verkligen, och den här platsen så levererade ju över förväntan tycker jag ändå. Vi fick så många intressanta fenomen och indikationer tycker jag. Så det var en väldigt spännande plats som jag hoppas på att kunna återvända till någon gång. Det är ju faktiskt många som har skickat och hört av sig till oss efter att vi släppte det här avsnittet och berättat att de själva också har varit med om just det här, att de har hört hur en dörr går upp och någon kommer in. Ja, alltså otroligt intressant ändå att så många personer har besökt den här platsen och har vittnat om det här samma fenomenet med ljud av steg och dörrar som öppnas eller stängs. Alltså det är ju jätteintressant att vi får in fler och fler liksom berättelser eller upplevelser kring det här huset. Ja, ganska intressant också att vi har pratat med lite människor efteråt. Och det verkar som att många av de här namnen som vi fick igenom under STS-metoden under senare delen av kvällen, så är namn på både nu levande Koskebor och sådana som inte längre finns bland oss. Så väldigt intressant att de här namnen kom igenom, så pass många namn. Ett ord som jag minns att jag fick också under min STS-metod, så det var ordet ant. Ja, det är väl egentligen inget ord vad jag känner alltså till. Jag visste inte där och då vad det betyder, eller liksom vad det betydde, men jag fick det till mig väldigt tydligt och liksom meningen att det här är kommunikation, det här ska jag säga öppet. Alltså väldigt märkligt att man får något så konstigt och som något som vi inte förstår där och då. Och vi har pratat med en person efteråt som är väldigt kunnig på byns historia och så vidare. Och det visar sig att det här ant som jag fick igenom är en förkortning, en dialektal förkortning för namnet Anders. Alltså väldigt intressant. Ja. Då förstår man ju liksom att det kan ha en koppling, att det liksom betyder någonting. Ja, ytterligare ett namn. Ja. Och det här Så, var ju någonting som vi inte kände till, att det liksom var en förkortning på det här namnet Anders, eller ett kallnamn.
Så väldigt intressant där också. Vi har också fått information om att delar av det ursprungliga samlingshuset också är uppbyggt av trämaterial som är taget från byns, alltså ett litet hus där man förvarade byns likvagn Ja. i gamla tider. Och när det revs i samma liksom tidsepok som samlingshuset byggdes så återanvände trämaterial från det huset till samlingshuset. Så igen, man kan spekulera i om energin eller någon slags koppling har att göra med det också, att delar av byggmaterialet kommer från ett gammalt likvagnshus. Ja, väldigt fascinerande med den här nya infon som vi har fått, tycker jag. Alltså det är så intressant när man i efterhand får reda på nya detaljer som vi inte känt till tidigare. Så det där är lite sådana detaljer som vi tänkte att vi ville dela med er som följer vår kanal och ser våra paranormala utredningar. För att man ska få liksom en större förståelse för helheten så här i efterhand i alla fall. För vi tycker det är otroligt intressant när det framkommer detaljer som på olika sätt liksom berikar utredningen. Eller validerar verkligen. det man har upplevt under utredningarna. Med det sagt så tänker jag att vi tar och avslutar den här vloggen här. Vi kommer väl att antingen spela lite PlayStation eller kolla någon film eller både och ikväll. Så det blir inte mycket mer än så härifrån nu. Ja. Så ni har ju fått följa med under en liten enkel dag i vårt liv. Hoppas att ni har tyckt att det har varit kul att hänga med på vår dag och prenumerera jättegärna på vår kanal. Lajka och hypa och kommentera och dela. Vi blir jätteglada av allt sånt. Och så får ni ha det så bra tills vi hörs i nästa video. Hej då! Hej då!